Vad fan hände där? Hej, yo, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Idag ska vi se en squadmatch. Vi spelar födelsedagslivet. Vill ni veta mer om det? Jag spelar med tittare varje dag som förlor. Det finns en länk i beskrivningen som heter födelsedagslivet. Klicka på den och visa era föräldrar så får ni ett såhär plansch, videohälsning och spelar med mig. Men i alla fall, i dagens video så får ni se en squadmatch. Där det blir massa feta kills och i slutet så är det bara jag kvar. Jag har bara en sniper. Och jag är galen. Okej, okay, jag är galen, så kan vi säga. Kolla färdigt på hela videon, gör alltid det. Innan vi drar igång också, tumma upp videon. Klicka på prenumerera där nere och klicka på ringklockan om ni inte gör det, det kostar ingenting. Och som vanligt, gillar ni det jag gör och vill stötta mig och fortsätta göra YouTube här uppe, använd Kevström under Sportgrade så blir jag skittacksam. Glöm inte heller, följ mig på TikTok så blir jag astacksam också. Nu kör vi! Jajamän. Nu har jag bra landning, grabbar. Jag kan inte landa någon annanstans, jag måste dra till dig. Gör det. Det är folk borta vid husen som har tät och sånt. Nu kommer de två. Tar du dem? Två döda. Det kommer fler. Tre döda. Här är shotgun. Nice grabbar. Du är sämst på Emma, tack så mycket. Jag har big shield till dig, Kevster. Ja, men du borde ge den till, inte till mig. Jag har mycket grejer nu. Jag löser det snart. Jag har, vet du, shug splashes grabbar. Hej. Så om ni kommer, och där finns det kit om ni inte, ja det är nice. Kör vi? Du suger, tack så mycket. Taggad 60, taggad 61. Han är i boxen. Jag behöver A-ramo. Jaha. Kommer ni till mig grabbar så slänger jag shag splash i doodles då. Du kan ta bort hans timeout säkert och kolla vad han gör. Ta bort timeouten säkert. Kör vi. DG, varför är du så sur för? Har du jobbigt sommarlov eller? Är det inte bättre att komma in och vara trevlig än att komma in och sprida massa hat? Du vet kompis, det är lättare att vara trevlig mot folk än att vara dum. Du kommer må mycket bättre om du är trevlig och sprider glädje också, jag lovar. Helikopter framför oss. Mina vänner mobbar mig. Okej, så bara för dina vänner mobbar dig så du skriver massa skit till oss. Han är död där. Om dina vänner mobbar dig, då har du jättedumma vänner först och främst. Då borde du skita i dem. Men, då är det väl bättre att komma in till en stream där man kan ha good times och ha någon som lyssnar på det, eller? Än att skriva massa dumt. Eller hur grabbar? Man ska vara snäll. Man ska inte vara dum. Ja. Man ska vara snäll. X-ray gör det. X-ray! Vadå X-ray? X-ray, nej. Kör vi grabs? Vi kan ta Lazy om ni vill. Simon, vad du är snäll. Då kör vi boys. Jag fick en blå shield, jag vill ha. Nice, jaha det är okej för mig. Eller hur mortal stil? Precis. Och om folk behandlar en dåligt, får plocka bort dem från era livchatten. Prata inte med dem, ge inte dem uppmärksamhet, skit i dem. För då mår ni mycket bättre, så är det. Nu kör vi boys. Jag ska fiska. Ja, jag kan se sin, oh. Vill du köra den eller? Får jag din? Ja, men jag kör nog min gråa. Var är det grann, Tua? Hallå Millis. Mina föräldrar har drog med cykel, varför skulle någon mobba dig för det? Det låter väldigt konstigt. Trasan, hej GG. Nu kör vi. Hur går det för dig, Isak? Får du komma ifatt?
Nu får du ta på dig skorna, kompis, och springa. Landsman, tack för din follow. Det är sant. Men då har du väldigt dumma kompisar. Och då tycker jag att du försöker skaffa nya kompisar. Jag har inget max. Tagga 33. Han är bakom stenen. Knockar. Nej, snyggt. Det finns minis här till Mangral. Han hade typ inga mats alltså. Jag har 300. Jag har 260. Åh jävlar, okej, jag lägger här då. Snyggt spelat, boys. Hallå dansman, läget. Får du inte hjälp i skolan ändå? Det låter sjukt alltså. Alltså, Son Josef, jävla kung. Jag tror att det är nog inte... Där finns det en sån. Feting till någon. Ja, jajamän. Hubu, hur mår du? Grabbar, är ni redo att pusha eller? Ja. Ja. Isako Del Taco, är du här eller? Jag sitter i en buske. Nej, varför sitter du i en buske väl? Jag vet inte. Du får ju komma till oss. Hallå eller? Darre, du får sluta influera folk och sitta i buskar hela tiden. Jävla Darre. Ja. När du körde skådan. Tack Josef för att du gjorde just min födelsedag till en fantastisk födelsedag, du kung. Malte och föräldrar, tack så jättemycket för den donation, ja. Verkligen. Nu får du komma hit, tack så jättemycket. Isak, för fan. Nu får du komma hit, ni är väl. Ja, det har jag, Malle. Nej, jag lite på mig, jag blir förbannad. Kom nu grabbar, så drar vi. Ey, vad fan kan jag göra? Pet, jag kan klappa din katt, eller din hamster. Okej, boys, då pushar vi. Hallå, om du spelar med Darre och dem och de sätter sig i buskar, tryck på E så hoppar du in i den och så springer du iväg. Mm-hmm. Och sen ser du sönder dem. Ja, det borde jag göra, det är faktiskt sant. Eller om de försöker ta en box, skjut med harpoonen så drar du tillbaka. Ja, har du några rare skins? Jag har lila skulltrooper, det är väl det som är mest rare. Hej Limpandi. Lin, kan du skriva till mig på Discord? Det tryhardigaste jag har är Crystal. Crystal, okej. Okay. Ja, grabbar, skins gör en inte bättre. Så man måste inte ha massa skins. Utan alltså, man ska köpa det man kan, får och har råd med. Och man måste inte ha alla skins i världen. Varför inte? Men alltså, det är ju slöseri på pengar, grabbar. Jag har bara alla battle pass skins till uppe. Battle pass är bra. Battle pass är bra, tycker jag. För battle pass kostar... Battle Pass kostar typ 95 kronor och så får man V-Bucks för typ 1000 eller för typ 150 kronor plus att man får skins. Så Battle Pass är rätt vettigt. Det tycker jag. Jag mår bra, Millis, du då? Kevin, jag spelar med tittare på deras födelsedagar. Nu har jag ganska mycket med. Ja, ni är där nere. Aj. Tisch. Nu kör vi, grabbar. Ja. Oh, jag fick upp en lila aug när jag fiskade med harpun. Hej hosten. Ser vi någon grabbar? Där. Men den ska dö. Kevin. Vänta. Hej då. Åh, de är cracked. Nej, nej. Nej, det är folk. Ja. Men det är inte de. Jobbar vi HP, grabbar? Två knockare. Det är över det.
Jag är jättelåg. Är det någon som har HP? Jag har... Jag har tre big. Ja, kan du slänga... Kan ni slänga grejer till mig, grabbar? Jag är ett HP. Ja, vänta jag. Oh, nice. Jag kommer. Han gillar. Jag kommer. Han är jättelik. Bra. Nice, snyggt grabbar. Nej. Oh, jag är så exakt. Där inne är spelare. Jo men. Herregud. Har vi något HP? Vi måste hitta HP grabbar. Ja, jag tar med. Och jag hittade ett kit också, perfekt. Bra. Och jag hittade skor och grappler hook. Jag har guldig skor och grappler hooken. Han är cracked där. Hacken där. Han är sniper. Han är död. Akta bredvid dig. Han är säkert ett... Jag reboota. Boys, man, har jag ens mats att komma upp? Kävs där? Ja, jag är död. Vänta. Ja. Vi var i en box. Låg ett guldig skar och mitt riktig grappler. Vänta lite bara. Finns det en campfire här? Bara med bunden också. Ja. Bara bygga iväg. Kick upp. Jag är ju död. Det är folk som... Kommer. Jag kommer inte ens in alltså. Ska vi göra medkit? Varför då? Ja, men jag hinner inte till dig ens. För att de har tagit bort den här flyggrejen. Det är dåligt dock att de går svårt att gå igenom. Oj, jag tänkte att jag hade punglar. Jag kunde... Oj, det är folk här. Nej, de måste... Kommer ni in typ och hämta och... Jag vet inte ens hur fan jag ska komma. Jag har ingen heal. Nej, dock så kan ni komma ut och hämta oss. Jag har haft Monica, jag har väl grapplat, men jag... Ja. Du kan grappla och ta hans kort sen. Ja. Det är nog bättre att du healar mig alltså. Healar mig. Grappla och ta Elmakos kort. Nej, hoppa du in istället. Du dör, vi hinner inte ta dig. Hoppa in direkt sen. Vi hinner inte ta den här matchen. Du får spela en till sen, Elmakos, så att det är lugnt. Om vi får fullt HP så kan vi fixa. Ska vi se om vi hittar HP eller så vi kan ta Elmarcos kort med grappler. Jag ser inte något HP dock. Där ser... Oh, jävlar, lite HP. Det är Heavy Marauders till väst, till vänster in i... Ja, men VovHG, jag sitter ju varje dag och spelar med kids. Det är mycket att göra. Det är mail att svara på, det är saker som händer. Jag spelar ju med kids 2-3 timmar varje stream, så att... Nu kommer jag.
Eller hur lång stream blir det? Vi får se. Du hade medkit, sa du? Ja, mitt kort är det medkit. Ja, jag vet, men vi hinner inte in det. Men dock spelar vi, grabbar, vi spelar en till match sen, så att det är lugnt, Isak. Vi kommer få spela en till. Hoppas vi vinner. Vi gör vårt bästa, grabbar. Jag ska ta kittet här. Jag ska se om jag har fått med också. Jag kastar ner det till dig. Hallå, Mice. Razer Guy, tack så mycket för din follow. Jag gillar mitt jobb, ja. Peter. Nej, jag är död, grabbar. Jag kommer spraya dem. Hej, nu ska ni ta dem. Ja. Hon där uppe är taggad, 36. Ja, jag tar kit bara. Åh, han är cracked, han är cracked. Kryp ut. Okej. Han är jättecracked alltså. Smäll hans fötter. Ja. När ni får barn, kommer du simma lika mycket eller kommer du typ ta ledigt? Jag kommer ta ledigt första dagarna. Sen måste jag börja jobba igen. Kom igen nu, grabbar. Och kom igen nu. Jag fixar du. Jag tror på dig, kompis. De är låga med alltså. Du kan nästan försöka komma ner till mig om du kan smyga ner. Nice. Under nu. Du får komma ner och hida. Jag är under dig. Nice där. Vi har ditt kort. Vi hinner kanske resta dig med Brejo. Tror du det? Kanske. Jag tror vi hinner resta dig, Victor. Sergeant Skrill, tack för din follow. Jag måste ha kit nu. Kan du loota upp allting som finns här? Ville, bara loota upp allt och hitta minus och allting. Vi får barn i slutet av augusti. Nice, har du minus då? Nej, vi ska se om vi hittar det. Ja, jätteduktigt, bra spelat där, grabbar. Jag känner, det var asrättigt för mig. Det var det? Ja, det är klart. Vi kan ta droppet. Det är du och jag och 10 till och så ska vi resa Victor med. Jag har minis här. Perfekt. Jag slänger upp en big till dig. Hade du en big eller två? Ja. Nej, du ser ut den. Vad är du ser ut den? Vi tar det där sen. Jag vet inte, vilja. Nu kör vi. Vi ska se om vi hinner resa dig, Victor. Så, jag ska bara koppla min laddare lite i musen. Så. Vi har en cerebral. Men det är vi emot. Okej, varför känner du? Det är vi emot 6 pers till. Jajamän. Här är de framför oss. Ska han få det? Vi ska se om vi kan resa han. Tror du att det är reboot? Vännerna är inne. Här är de. Oj, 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 det här är inte bra. Vi håller oss vid kanten. Där är de. Jag är död. Oh, jag är död också. Jag är död, vänta. Wow, vänta. Jag klarar att dricka. Jag ressar han. Jag drar. Ja. Det är folk bakom mig. Jag hinner inte resa dig, Victor. Nej. Hon där är taggad till 54. Ja. Oh my god. Död. Det är vi mot 2 squads till. Det blir mot en skåd och en duo. Knockade. Jag missade den. De är där nere. Ja. Star Wars-snubben taggad. Ja. De är 3. Ja. Knockad.
Snyggt. Tack. Nej, han är ovanför dig. Det är bakom dig, Kristian. Jag vet, ja jag vet. Vi ska se lite. Han där. Jag vet. Kom igen. Det är mitt förman. Alla är dinkade. Ja. Nu jävla. Hockar igen. Akta han som sitter i boxen också. Knockar igen. Jävla vilka smash. Vad fan är sista då? Ha, bakom dig! Knockar igen, okej. Okay. Är du med dina snipes då? Vad fan hände där? Ha det gött! Ses! Ha det bra! Vad hände där grabbar? Ja. Vi ses! Ha det gött! Tja! Tack för att du kollade färdigt på hela videon. Du är en legend. Kommentera gärna vad ni tyckte om sista killsen. Var de feta eller inte? Klicka här för att prenumerera och klicka här för att kolla en annan fet video. Så ses vi sen. Ni är bäst. Ha det gött.